inget problem. Skärp dig! De här stegen är så löjligt lätta! Om jag är blind, skulle du försöka? Nej, det ger mig ingen stöd i attitydpromenad. Sen tappar de mig på väg ut i arabesk saté. Vad snackar de? Kan du inte franska? Det är balletttermer. Alla dansare kan dem. Ja, men inte du. Min pappa är limousinchaufför. När han åker till jobbet så släpper han av mig. Och jag kan inte prata franska heller. Varför låtsas du då? Att jag var rädd. Rädd? Det är den bästa i hela skolan. Rädd för att ingen ska tycka om mig. Det är så... Men det är min favoritbok, du vet. Den handlar om en advokat som heter Atticus Finch. Och hans granne, Bo. Först var vi barn i en värld vi fått i arv. Det var enkelt, där fick drömmarna gro. I fantasin bär oss vingarna iväg till ett land.